Hallå, hallå. Ja, vad händer här? Vi är dåliga på, eller dåligt, men det händer både mycket och lite just nu. Vi har varit borta väldigt mycket de här 2 veckorna som har gått. Och det har gjort att orken den här veckan tryckt lite grann från alla håll och kanter. Plus att Jossan jobbar ibland. Och då går dagarna bort lite och jag har ju inte riktigt fysik och så vidare och får inte riktigt 1 till 100 var igång. Men så här har det i alla fall skett nu. Vi fick en liten Alva hit över helgen. Och man kan ju inte bara sitta på rumpan när man kommer och hälsar på oss. Så nu är sommarhagarna nerplockade. Vi har sparat stolp, de riktiga stolparna vi har slått, för till slut ska jag allting stolpas med riktiga stolp. Och nu får ni följa med mig på en resa, håller jag på att säga. Men jag vet inte om det går så bra med rullator och allting. Ja, och den där hagen har jag ju visat förut att den är klar. Så att nu har de ju då allt det att gå på. Och så kommer de gå in bakom lysdrift och mittendelen nu, som snart, håller jag på att säga, är ett stall. Alva och Jossan håller just nu på och skruvar. Och donar, det var en klippa. Och det är min lilla Frodo också. Och vi har gjort i ordning här, annorlunda nu. Vi kommer att ta hit lite mer grus och grus upp framför stallet och lysstiften. Plus att lysstiften är så stor. Så vi kan ställa in balen där. Så får de bara den biten här utför nu. Sen har de då 2 lägg där de står skog och var i. Så det är vad som hände gården just nu. Där står snickarflickorna, de fina.